فاعلم أنه لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Mina bröder och systrar, det är återigen alltid en ära att få kunna komma och träffa er här i den här hallen där vi kan tala om olika ämnen som är relaterade till islam. Det är alltid en ära att kunna få föreläsa tillsammans med min broder Musa också. Ni som har sett reklamen för dagens lektion så kommer den handla om extremism. Titeln på föreläsningen är taget från en hadith där profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt halakal mutanatti'un, att extremisterna har gått under, eller att man säger att det är en dua, att profeten sallallahu alaihi wasallam gör dua mot dem, att de kommer att gå under. De går under och de kommer att gå under. Vissa personer kanske säger, ska ni tala om extremism igen? Har inte ni gjort det flera gånger? Det har vi gjort. Och det kommer vi att göra. Och vi kommer fortsätta att prata om det här ämnet fler än en gång. För ett år sedan ungefär så hade jag och Mosa en föreläsning under Ramadan också som handlade om varför vi inte stödjer ISIS och Al-Qaida. Och innan det har varit många föreläsningar och konferenser och seminarier. Sen många, många år tillbaka, till och med innan det fanns något som hette ISIS, så hade vi föreläsningar som handlade om det. Och eftersom det fortsätter att dyka upp liknande grupper och andra grupper, så är det väldigt viktigt att man tar upp det här ämnet. Vissa personer kanske tycker att man inte ska ta upp det här ämnet. Chalas, det räcker. Man behöver inte göra det. Grunden till de föreläsningar som vi har här, alla som är med på våra föreläsningar och lyssnar på dem och så vidare, vet att det handlar om i grunden att man ska komma närmare Allah subhanahu wa ta'ala. Att få kunskap om Allah azza wa jall och att man ska lära sig hur man dyrkar Allah azza wa jall. För det är de två huvudsyftena till, Allah, till att Allah azza wa jall skapade oss. Att vi ska ha kunskap om Allah subhanahu wa ta'ala och att vi ska komma honom närmare. Vi ska dyrka honom på olika sätt, på ett korrekt sätt. Men shaitan kommer att göra allting för att få oss att avvika från den här vägen. Få oss att försöka att vi ska avvika från det syftet vi är skapade för. Att få oss att vara olydiga mot Allah subhanahu wa ta'ala. Och olydighet mot Allah azza wa jall kan ske på olika sätt. Det kan antingen ske genom att man är tillkortakommande inom ens dyrkan till Allah azza wa jall. Man hamnar i synder. Man hamnar i brister. Man är tillkortakommande när det kommer till ens bön, ens fasta eller liknande. Det är ett av de sätten som shaitan använder sig av för att få oss att avvika från huvudsyftet till att Allah azza wa jall skapade oss. Men han använder sig inte bara av det sättet, utan han använder sig även av ett annat sätt, vilket är att vi ska gå till det extrema. Gå över gränserna utav det som Allah subhanahu wa ta'ala har beordrat oss med. Och det här, mina bröder och mina systrar, är till och med farligare. Extremism är farligare än att hamna i synder. Att hamna i innovationer är farligare än att hamna i synder. Varför? Person kanske säger, en person som är extremist, åtminstone han är religiös generellt och så vidare. Problemet med extremism är den personen som hamnar i extremism tror att det han gör är religiöst och någonting bra. Och att när han gör den här handlingen så leder det honom till paradiset. Den personen som syndar, han vet att det han gör är fel. Om man snackar med honom, man träffar en person i centrum här eller någonting som inte fastar nu till exempel. Men han fortfarande, han tillskriver sig islam, han älskar islam och så vidare. Om man säger till honom, ska du inte fasta? Är det bra att du inte fastar? Han säger nej, det är fel. Han vet att det är fel. Men en person som hamnar, går till överdrift, hamnar i extremist ideologier och liknande, han tror att det han gör är 110% rätt. Vilket leder honom också till att han inte kommer göra tauba från det här. Förutom om någon person som har kunskap kan förklara för honom att det här är felaktigt. Annars så tror han att ju mer jag gör utav det här extrema, desto mer belöning får jag. Och inte att desto mer måste jag gå och säga astaghfirullah i slutet av kvällen. Och det är det här som gör det så farligt med extremism generellt och innovationer.
En annan sak som också är farligt, och det är det vi ser i den här hadithen. Profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt: "Halak al-mutanatti'un." Att de som går till det extrema kommer att gå under. Den personen själv som går till det extrema går under. Den omgivningen till den personen kommer också att falla till korta förr eller senare. Många av de personer som har gått till det extrema och tillskrivit sig extrema ideologier, man ser dem, de är hypa ett år, två år, tre år, sen ser man att personen har helt tappat det helt. Man orkar inte till slut. Det blir för mycket. Att gå till det extrema är jobbigt för personen själv. Så antingen slutar han upp i att han åker till något land där det finns krigszon, han kanske dör där borta eller liknande. Eller när man är på plats här så är det väldigt få personer som orkar hålla fast vid de här extrema ideologierna. Så som profeten sallallahu alaihi wasallam har beskrivit det i en hadith när han pratar om khawarij: "Yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya." De åker igenom religionen likt en pil åker igenom sitt byte. Det når bytet, men den åker igenom. Och extremism leder också till väldigt skadliga effekter på ens omgivning. Det leder till skadliga effekter på ens samhälle, ens föräldrar, ens släktingar, ens samhälle man är runt omkring, folk man känner, hela samhället. Om man skulle fråga idag, vad de flesta personerna i Sverige, vad är det den saken som får de flesta att bli skrämda ifrån islam? Så får de att bli rädda för islam. Så får föräldrar att bli rädda när deras föräldrar börjar praktisera. När deras barn börjar praktisera. Vad är den största anledningen ofta? Att de blir rädda att de ska gå med i de här grupperna. Det är en av de största anledningarna som får folk att komma ifrån islam idag. Vare sig det är folk som tillskriver sig islam till en grund, eller folk som inte är muslimer överhuvudtaget. Tyvärr har det dessa människor som tillskriver sig dessa ideologier och dessa grupper har skrämt bort folk mer från islam än någon annan organisation, en antiislamisk organisation. Eller förening, eller hemsida som försöker sprida antiislamisk propaganda. Jag tror ingen hemsida som sprider antiislamisk propaganda har lyckats skrämma bort fler personer från att bli muslimer eller praktisera islam eller från islam rent generellt, så som dessa ideologier. Och jag tror att de flesta av er kan hålla med också. De som pratar med folk som är runt omkring er. Om ni vet, vad är det som gör dem rädda generellt? Det handlar om de här grejerna. Så det här är ett stort problem. Och det är inte fel att ta upp det här ämnet. Vi måste ta upp det här ämnet. Och vi måste prata om det här ämnet. Och vi måste nå ut till de personer som kan sympatisera med det här. Och förklara vad det är som är rätt i enlighet med islam. Ett problem som dyker upp däremot nu i vår tid, det är att det är andra som för den här kampen mot extremism, mot radikalism. Egentligen, så de som ska föra den här kampen, det är muslimerna själva. För profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han har varnat för extremism. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa: "Iyyakum wal ghulu." Akta er för extremism. Profeten sallallahu alaihi wasallam har varnat för khawarij i ett tiotal hadither. Profeten sallallahu alaihi wasallam varnade för khawarij innan de ens dök upp. Profeten sallallahu alaihi wasallam följeslagare krigade mot khawarij. Profeten sallallahu alaihi wasallam följeslagare debatterade mot khawarij och diskuterade mot dem och kallade dem bort från den här ideologin. Det var profeten sallallahu alaihi wasallam som var fanbäraren att varna för extremism, och hans följeslagare följde det här tillvägagångssättet därefter, och de som går på deras väg varnar också för extremism och varnar för det här. Och det är vi som ska ta den här kampen. För problemet idag är att de som tar på sig kampen att prata om extremism idag, prata om radikal islam idag och så vidare, deras definition av radikalism eller extremism eller liknande, de försöker bunta ihop alla personer som är religiösa muslimer. För några år sedan kom det ut en rapport utav en känd så kallad terrorforskare i Sverige, där han pratar om tecken för att en person har blivit en radikal muslim, en extremist. Han sa att man odlar skägg,
att tjejer tar på sig hijab, att man åker till Mellanöstern, att man tittar på arabisk tv, att man tränar. Vad är det för idioti här? Seriöst? Får man inte ha skägg längre? Fullt med personer som inte ens är praktiserande de har skägg idag. Hipsters, jag vet inte vilka. Är det inte så? Det är radikalt. Att ha på sig slöja, är det radikalism? Att ha på sig slöja. Vad är det för radikalt med det? Vad är det för radikalt att gå och träna? Vad är det för radikalt att åka till Mellanöstern? Vad är det för radikalt att titta på arabisk tv? Arabisk tv är språk som flera hundra miljoner människor talar. Problemet är att det är de här människorna som börjar prata. Och folk börjar lyssna på dem. Och de försöker bunta ihop alla personer som är religiösa muslimer att se ut som de är extremister och skrämma upp folk. Så att folk ska bli rädda för bara för att man är praktiserande muslim. Wallahi, de absolut flesta som har skägg, hijab, tittar på arabisk tv, åker till Mellanöstern och så, de tänker inte ens en tanke att de skulle göra en terroristhandling. Men det är på grund av att de använder sig utav vad de här grupperna gör. Och tar på sig rocken att det är de som ska föra kampen. När de här människorna egentligen, de för en kamp mot islam. De vill inte ha islam. Vem är det som sagt att man ska odla skägg? Det är profeten Sassanum som sagt det. Vad står det att man ska sätta på sig hijab? Det står i Koranen. Åk till ett muslims land. Åk till Mekka. Vem är det som har borat med det? Det är Allah Azza wa Jalla som har borat med det i Koranen. Träna. Vad är det för fel med att träna? Det säger både muslimer och icke-muslimer att man ska göra. Det här är ett problem som har dykt upp idag. Att de använder sig utav de här grupperna. Och vad vissa utav de här grupperna gör för att slå till mot islam. Och de här grupperna har öppnat upp den här dörren. Så vi som muslimer måste stänga den här dörren. Så länge den här cancern, sjukdomen finns i våran umma, så kommer de fortsätta att använda det här för att göra ideologiska attacker mot islam. Och den här terrorforskaren, det är bara en person. Och det är många som använder sig utav det här för att skrämma bort andra människor ifrån islam. Så det är väldigt viktigt, mina bröder och mina systrar, att man ska förstå vad extremism är. Eftersom de pratar om att det är islamisk extremism, så låt oss gå tillbaka till vad islam säger, vad som är extremism. Extremism är att gå över gränsen. Extremism kan aldrig vara att praktisera sin religion i enlighet med det som har kommit i Koranen och Sunnan. Det är inte extremism. Extremism är personer som går förbi och går till överdrift med saker och ting som inte islam har kommit med. Som dessa grupper gör när de utför terroristattacker, när de gör uppror och revolutioner och självmordsattacker och jag vet inte vad. Det här är extremism. Det här är fel. Det här är någonting vi ska bekämpa. Det här är någonting vi ska vara emot. Och det är vi som ska föra kampen mot det här. För som sagt, det var profeten sallallahu alaihi wasallam som började varna för det. Innan de skrev sina rapporter som dyker upp idag. För 1400 år sedan så varnade profeten sallallahu alaihi wasallam för det här. Och berättade att khawarij kommer att dyka upp. Och berättade hur de kommer att se ut. Hur de kommer vara. Hur de kommer att prata. Hur de kommer att bete sig. Vad de kommer att göra. Och profeten sallallahu alaihi wasallam sa: "Kullu ma kharaja minhum qarnun qut'a." Att varje gång deras horn dyker upp så kommer den huggas ner. Så kommer deras horn dyka upp så kommer den huggas ner. Upp, ner, upp, ner. 20 gånger sa profeten sallallahu alaihi wasallam det här. Tills de kommer vara kvar till domedagen. De här människorna kommer vara kvar. Om vi säger att ISIS försvinner idag eller Al-Qaida försvinner idag. Det kommer komma en ny grupp som tillskriver sig islam som kommer göra det här. Och det är vi muslimer, i enlighet med profeten sallallahu alaihi wasallam, sunna och den vägen som sahabas gick på, som ska ta den här kampen mot de här. Och inte öppna upp dörren till någon annan som håller på och snackar och ska försöka förklara för oss vad islam ska vara eller islam inte ska vara. Så jag råder mig själv och jag råder mina bröder och mina systrar att läsa på om det här ämnet. Lär er verkligen om vad islam är. Imorgon inshallah ta'ala så kommer jag och vår broder Imran att prata om det här mediedrevet som sker nu. Varje dag i princip så skrivs det artiklar om islam i tidningen. Hela tiden.
Det har aldrig varit någonting liknande så som det sker idag. Det är mer viktigt än någonsin att vi som muslimer lär oss om vad islam egentligen är. Och vad det inte är. Och vad de försöker tillskriva islam. Vare sig det är folk som är extrema eller folk som försöker förvränga vår religion till att bli någon form utav modern version som ska passa deras ideologier och liknande. Så uppmanar verkligen mina bröder och mina systrar att lära er studera. Om det alltid är obligatoriskt generellt att lära sig om islam och lära sig om sin religion, så är det mer obligatoriskt än någonsin nu. För det sker en otrolig ideologisk attack mot muslimer nu. Må Allah subhanahu wa ta'ala ge oss alla framgång och skydda oss från det här som sker just nu. Håll oss stadfasta på vår religion till den dagen vi möter honom. Allahumma amin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ärade bröder och systrar, aqida wal iman. Som ni ser nu, vi pratar väldigt kortfattat om det här ämnet. Och jag råder alla att gå in på vår sida islam.nu, där det finns fullt med lektioner och serier, och vi har även, jag tror, vissa videos och liknande som handlar om det här ämnet. Det är ett djupt ämne och ett ämne man pratar om väldigt mycket. Idag tänkte jag bara prata väldigt kort, lite kort om vissa exempel på folk som har blivit extrema, utan att nämna namn det vill säga, och vissa tecken på det här. Hur blir folk ens extrema? Vart är de blir extrema? För ibland när muslimerna vill bygga en moské, då blir det nej, inte moské, och det blir radikalism och extrema och allting. Jag vill fråga här, det sitter ungefär 100 ungdomar. Jag frågar er, har ni sett en person? Han är inte religiös. Sen blir han religiös i en moské. Vanlig moské i förorten. Han går på Jumma, han går och ber där. Och från ingenstans, på grund av det där, så har han blivit extrem. Och han plötsligt han har blivit terrorist eller liknande. Har ni sett så här? Ha? Är det vanligt förekommande att det är från moskén och från moskéns fel att han blir så här? Eller det som sägs i den moskén? Oftast nej. Oftast är det inte så. Och jag kunde nämna vissa punkter. Jag vill bara nämna så här först. För att det finns vissa som säger, ah, de här... Någon har gett dem pengar för att säga det de säger. De är köpta, det är därför vi säger det här. Vi blir sponsrade, det är därför vi försöker förklara de här sakerna. Nej, wallah, inte ens en krona vi får för det vi säger nu. Det här vi säger inte för att, för vissa säger så, kolla de här, de ska alltid ta avstånd och mindre världskomplex och jag vet inte vad. Det här är inte sant. Det handlar inte om att jag ska ta avstånd från. Det handlar om att vi vill visa muslimerna först och främst. Och sen även icke-muslimer att islam är fri från såna här grejer. För tänk er om en person som är muslim, han vill bli religiös och tror att det där som han ser, vet, av ISIS och liknande, det där är islam. Om jag blir religiös, jag kommer bli sådär. Nej, det är ingenting som lockar mig just nu. Subhanallah. Eller att han tror att det här är Allahs religion, att den utförs på det här sättet. Miskin, stackare, han kanske aldrig blir religiös på grund av de här. Och den första orsaken till det här, alltid nästan, är okunskap. Det är roten till varför folk går in i extrema grupper. Varför folk dras och hamnar i såna här grejer. På grund av okunskap. En gemensam nämnare jag har sett hos de flesta av ungdomarna genom åren, innan ISIS, vi visste ens, innan de ens fanns, innan vi ens visste deras namn och vem de var, det har funnits liknande grupper. Ja? Även då vi såg samma gemensamma nämnare hos allihopa, ett okunskap alltid. Du ser inte att de har ulema med sig. För enligt dem, ulema är ju köpta och spioner och fega och ulema, jag vet inte vad, och de är gamla och de vet inte och illa akhiri. Och så vidare, vad de ens ljuger om ulema, om de lärde islam. Och vad gäller ledarna, så är ingen ledare muslim enligt dem. Ingen, alltså ingen alls i hela den här världen. Så vilka är de riktiga? Det är dem. De och deras lilla grupp och några hemliga personer, några man inte får veta vem de är. Några i någon telegramgrupp idag. Några som samlas i en lägenhet någonstans. Allt är hemligt och tyst och ingen... Såg ni inte själv nu när de dök upp, deras ledare? Han var hemlig hur lång tid som helst tills han dök upp en gång och försvann. Subhanallah. Det är ingenting egentligen, man skrattar åt någonting. Wallah, jag menar helt allvar. Vad jag vill säga är, nummer ett är okunskap. Du ser inte att de här, oftast de har inte studerat.
De är inte från islamiska universitet. Ofta de har inte studerat hos de lärda. Ofta de kan inte ens arabiska. Så de håller sig till engelsktalande föreläsare. De håller sig till engelska texter. Vilket gör dem begränsade. En, två texter. Ha! Det är så här. Och sen går han in i en hype. Hur många av er har inte sett hur de här ungdomarna de hypas upp? Det blir en hype kring hela den här grejen. Speciellt nu när ISIS dök upp. Det blev värsta hypen. Jag är ärlig, jag erkänner. Videos och fina videos och bilder. Och folk de poserade med vapen. Precis samma typ av bilder som vissa ungdomar gör i förorten. Bara nu han är ett krig. Exakt samma stil. Subhanallah. Så det blev en hype hos många. Så att även många små tjejer smet från Sverige. Och gifte sig med de här grabbarna. Glöm föräldrar och glöm islamska regler och glöm aknitia. Glöm allt det här som man ska göra enligt islam. Det blev en hype. Och folk föll för den här hypen. De lärda varnade. Folk med kunskap varnade. Folk som hade sunt förnuft, intellekt, de varnade sig. Gör inte, gå inte, ansluter inte. Håll er borta. Alla stora lärda, håll er borta, gör inte. Allah själv säger i Koranen, när ni inte vet, fråga vem. Fråga folket av kunskap om ni inte vet. De alla lärda, de säger, gå inte. Gör inte, det är fel. De gör fel, de gör haram, det är helt kaos. Det är terrorism, det är så. Nej, jag har förstått bättre än de lärda. I alla fall han som jag lyssnar på YouTube, han förstod. En kille i Facebook med ett konto och ett namn. Walla, du känner inte ens honom. Han har förklarat bättre. Är det här vår religion, bröder? Är det vår religion? Att ta dem från okunniga. Från folk vi vet inte ens vem de är. Det här är inte vår religion. Vår religion tas från de välkända. De som vi vet har kunskap. Och jag redan nämnt det 100 gånger på lektioner. Så det första i alla fall jag vill komma fram till är ofta okunskap. Och man ska inte låta sig luras av att det är en hype kring saker och ting. Och jag kan säga sanningen, många av de här de drivs av världspolitiken. De tittar, nej men även om de lärde och alla muslimer säger någonting, strunt i dem. Det som hände där, det är klart jag har kommit fram till, det är klart tydligt. Det är jihad fi sabilillah. Va? Sen när började du uttala dem islam? Subhanallah. Ungdomar börjar ge fatwa om islam. Och sen går de till andra ungdomar och hämtar verser om jihad och hadiser om jihad och säger, kolla grabbar, de här verserna Allah subhanahu wa ta'ala säger och de här hadiserna profeten s.a.w. säger, det handlar om de här. Ungdomar förklarar Koran, verser och hadiser till andra ungdomar och hela bunten går vilse. Ni ser inte en enda lärd stödja de här. Och vet du vad de säger som försvar? Jo, med de lärda, de är rädda. Ja, oh, alla lärde hela världen är rädda. I Pakistan, i Saudi, Egypten, i hela Nord, alla är rädda. Okej, okay. Mashallah. Ingen är på rätt väg, bara du och din klick. Och ni kan knappt arabiska, ni kan knappt någonting om islam och igår blev ni praktiserande. Hur många av dem såg vi inte? De var inte så religiösa. Ett år, 6 månader han har blivit religiös. Helt plötsligt han vet rätt och fel och haram och halal. Och han ger fatwa och han vet vad som är korrekt och inte korrekt. Vem har rätt och vem har fel i religionen? Det är inte så. Det är svårt. Det krävs kunskap och därför när det sker såna här grejer så måste vi alltid kolla på vad säger våra lärda i religionen? Det händer någonting, det händer ett krig, det har blivit någonting. Vad säger de? Subhanallah, lärda därifrån och därifrån, Mecca, Medina, Egypten, överallt. De varnar, de säger till ungdomarna, akta er. Det betyder någonting. Titta, läs, lär er. Inte bara följa blint eller följa en hype. Den gemensam nämnare, okunskapen, en annan gemensam nämnare är att ofta de är unga. Ofta de som drar från Europa och västerländska in till extremism och in till såna här grupper och ansluter sig och letar sig efter såna här slutna grupper. Ofta, inte alltid, men ofta de är unga. Ungdomar. Jag vill fråga er. De ni känner som har gått ibland och blivit extrema eller något. Har de varit så här 60-åringar? Vilken ålder har de haft? Jag säger mellan 16 till 25-26. Är det någon som har en 60-åring här? 55-åring, 63, 70, 45. Är det de här ni ser? Jag frågar er grabbar. Vad säger ni? Ha? Är det någon som känner sådana här? Att när han blir religiös, han blir extrem? Ofta det är unga som följer sina känslor och sina lustar. Eller att de går in på någon hemsida, de lyssnar på någon föreläsare, de blir lite hype, de får lite, du vet, tvivel höger och vänster. Och de går och de tror att de har hittat sanningen. Och det är de against me, against the world. Och bara jag och min klick vet. Och resten har fel. De förstår inte. De vet inte vad som händer. De bara pratar illa, säger de. Nej, vi rådger folk. Wallahi, läs. Och ibland, de till och med ljuger, de här ungdomarna säger, vi har gått till dem, vi frågar, ingen kan svara. Det är en lögn. Alla deras tvivel finns besvarade i PDF. För när de dök upp för 10 år sedan, det dök upp sådana här, det är extrema.
PDF översattes, lektioner gjordes, artiklar, wallahi hundratals artiklar. Här, alltså flyers. Det här var för länge sedan. Vi har såna här grejer, fullt finns för den som är ärlig och vill. Men den som bara vill jiddra och debattera och sånt, vad ska vi göra med dem? Så vi råder alltid alla ungdomar, ta det lugnt, var sansade, fråga folk som har kunskap. Gå inte in hejvilt och säg vad som är rätt och fel i religionen. Håll er till dem som har kunskap. En annan gemensam nämnare är att de det finns hur mycket som helst som han har att nämna. Jag tar några till. En annan gemensam nämnare är att de innan, inte alla nu, så man ändå rättvis, innan många hade en kriminell livsstil. Han var redan kriminell. Så när han blev i den här, när han hörde om den här vägen, du vet, krig, ta grejer, göra det här, det är vi mot dem, det är vår klick mot deras klick, vi mot dem. Han gillar redan det här. Det passar hans mentalitet redan. Så han kan snabbt ansluta sig till en liten grupp. Utföra attentat. Han är utan problem. Nu till och med tror han att han får äger för att utföra attentat. Och det värsta är, det är inte de bara. Det är de som sen är föreläsare och liknande i Sverige. Som när de frågas om det här, de säger jag tar inte avstånd. Jag vet inte, jag vill inte prata om det här. Ja, det finns viktigare saker. Nu, vi sänder live. Det finns barn som lyssnar. Det finns barn här inne, 10-åringar. Det finns föräldrar. De tittar på oss, de tänker, kan mina barn lyssna på dem här? Då måste vi säga sanningen. Jag råder varenda föreläsare och alla som är här, ingen ska vara rädd. Vad är folk rädda för? Säg sanningen, stå för sanningen. Om någon frågar, vad anser ni om de här? Då måste man svara. Man behöver inte prata 1-2 timmar, men man måste visa ståndpunkt. Och inte säga, nej jag tar inte avstånd från något, alhamdulillah. Vi har utomstående fiender så att alla muslimer tar inte avstånd från någonting. Subhanallah, det här är rysch, det här är lurendrejeri. Ungdomar som lyssnar på dig, de kommer inte veta vad som är rätt eller fel. Om vi skulle vara tysta nu, jag och Abdallah, vi bara pratar om islam och aldrig om någonting som är fel. Bara bröder, Jenna, be, fasta. Och ni frågar mig, vad tycker du om det som händer i Isis? Det är inte viktigt. Det finns viktigt. Varje dag pratas det om det. Varje dag händer det grejer. Det är viktigt att vi vet, är det här rätt eller fel? Nu nyligen han åker in med en lastbil. Är det rätt eller fel i Drottninggatan? Ha? Är det rätt eller är det fel? Folk vill veta, vi måste komma ut och förklara till de som har studerat. Måste gå ut till de som kanske inte vet och säga klargöra sanningen för dem. Jag är Juan, bröder och systrar i islam. De här handlingarna rör inte från islam. Oavsett hur mycket en person säger Allahu Akbar, om han gör så här, om han tar på sig turban och har så här långt skägg och säger det här är visa bilillah, det spelar roll vad han säger. Vi kollar på handlingen. Är ni accordance with islam? Är ni enlighet med det som finns i Koranen och sunnan? Vi tar den. Är ni inte enlighet? Vi tar bort den. Och tills nu, de har inte kommit med någonting. De pratar bara, ni gör så mot oss, vi gör så mot er. Det händer ett krig där, vi gör attentat här. De bryr sig inte om muslimer dör, om muslimer får problem, om våra systrar får problem. De bryr sig inte om någon än sig själva. De säger att de vill hjälpa muslimerna, det där är inte sant. De hjälper ingen. De förstör för sig själva, antingen de dödar sig själva eller de hamnar i fängelse och de gör problem för resten av muslimerna. Säg till mig något gott vi har fått från de här människorna. Har vi fått någonting gott? Varenda gång vi reser, våra familjer, föräldrar har blivit rädda, barn har blivit rädda, folk har börjat hata islam. Stäng moskéer, stäng det här. Och vi har hjälpt dem med det. De här ungdomarna och de här människorna har hjälpt dem med det här. Genom att visa, nej det här är islam. Och alla vi själva som är muslimer, när vi ser det här, vi blir så här, vad är det här för islam? Det är inte den islam profeten sa sedan kom med. Men för att inte göra det för långt. Jag råder alla ungdomar. Wallahi, de som har tvivel, om någon lyssnar live och han tänker, nej men det kanske är rätt, men vadå, vad säger ni om det här? Vi finns på Facebook just för ungdomarnas skull oftast. Så vi finns på Islambygd nu på Facebook. Abdallah har sin egen Facebook, jag har Facebook, jag har Instagram, Snap, överallt. Om det är någon som undrar någonting, är ISIS rätt eller inte? Men ärligt, kolla hur de gör, de krigar mot oss. ISIS i alla fall, de gör någonting. Har ni inte hört det här? Jag har hört det flera gånger. Åtminstone de gör någonting. Ja, de gör något, de dödar muslimer också. De springer oskyldiga. De gör, jag vet inte vad det är, islams namn. Och de har besudlat och smutsat ner islams namn störst i den här tiden. Och media utnyttjar dem i varenda grej. Jag lovar, varenda dag i flera år vi läser om dem och islam. Och Koran, folk med skägg. Till och med folk som kanske vill spara blir rädda. Folk från länder runt omkring, de blir rädda.
Subhanallah, för profeten sallallahu alaihi wasallam sunna. Ja, ikhwan, förlåt mig att jag drog ut på tiden. Vi kommer att dela ut såna här grejer, inshallah, nu efter salat, vad heter det, fajr. Terrorism i islams namn, vad de lärde har sagt, våra lärda som vi studerade med i Medina, de lärde i Mekka och andra, vad de säger om terrorism och terrorhandlingar, attentat, självmordsbombningar och allt det här. Så att ingen av våra ungdomar går härifrån och han tänker, ej, men de har ändå rätt. Det var bra, tack Musa för ditt tal, men jag tror ändå att de har rätt. Jag tror ändå att det de gör är bra. Alhamdulillah, i alla fall, vad jag har sett på YouTube, de har gjort något. Grabbar, det där är inte vår religion. Vi söker kunskap, vi frågar när vi inte vet, och vi ber Allah att vägleda oss och vägleda alla de där ungdomarna. Det är Ramadan, vi fastar, må Allah vägleda oss och dem till det som Allah är nöjd med. Allahumma amin. Wa jazakum la khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa'lam annahu la